Kajsa och jag är ungdomsledare i Betelkyrkan i Örebro. Dagens tanke är ett samarbete som vi har mellan de olika ekumeniska församlingarna i staden. Och idag är det min tur att få vara dagens tänkare. Jag tycker att hösten är som en lång kväll. För på kvällen så målar solen strålar himlen och molnen i olika nyanser och färger. Och samma sak sker under hösten i naturen. Där den färgas i rött, gult, orange. Och liksom vi får se kvällen som en chans att komma hem för att återhämta oss efter en kanske lång och arbetsam dag. Så får naturen också vila sig och återhämta sig under hösten. I helgen så lyssnade jag till en dokumentär om Karin Boye. Hon var en författare som levde under 1900-talets första hälft och är mest känd för sina dikter. Jag vet att jag under min studietid läste några av dem, bland annat I rörelse och Visst gör det ont, vilka jag påmindes om när jag hörde hennes liv återberättat i dokumentären. Men jag skulle vilja läsa en annan av hennes dikter för er. En som jag för första gången snurrade över på nätet för några år sedan. Den finns med i hennes första publicerade verk, diktsamlingen Moln. Och den heter Aftonbön. Ingen stund är så som denna. Kvällens sista tysta timma. Inga sorger längre bränna. Inga stämmor mera stimma. Tag då nu i dina händer denna dagen som förflutit. Visst jag vet i gott du vänder vad jag hållit eller brutit. Ont jag tänker, ont jag handlar, men du läker allt och renar. Mina dagar du förvandlar så från grus till ädla stenar. Du får lyfta, du får bära, jag kan bara allting lämna. Tag mig, led mig, var mig nära, ske mig vad du sen må ämna. Boye hade liksom de flesta poeter jag läst en öppen sårbarhet som jag tror att många kan känna igen sig i. Det är kanske därför vi läser poesi, för att höra andra som sätter ord på det som vi känner ryms inom oss. Och även om vi är olika, jag och Boye, vi är födda med nästan 100 års mellanrum och vi lever i helt olika tider. Hon fick kämpa med sexism och med sin sexuella läggning på ett sätt som jag aldrig har behövt. Och på allt det levde hon inte under bara ett utan två världskrig. Det var hon ju inte ensam om. Kanske var det flera av er som tittar nu på det här som var med om i alla fall det andra världskriget. Men för mig som är född flera decennier senare så känns det väldigt avlägset och svårt att sätta sig in i den sinnesstämningen som måste ha varit under den tiden. Trots att vi levt under så olika förhållanden så kan jag känna samhörighet och en tröst i de ord som publicerades för 98 år sedan. Jag känner igen den där särskilda känslan som bara uppstår på kvällar. Jag känner igen besvikelser på mig själv när jag tänker eller handlar dumt. Jag känner igen känslan av att se tillbaka på dagen och gräma sig över vad som har blivit fel. Men över det så känner jag igen förvissningen om en Gud som bär och hjälper när det blivit fel. Som kan vända det som först känns som futtiga gruskorn till ädelstenar. En Gud som tar mig som jag är, leder mig vidare när jag inte orkar och genom allt går med mig, precis bredvid mig. Kan du också känna igen dig i hennes bön? Jag tänker att vi avslutar dagens tanke med att be aftonbönen tillsammans. Och jag tänker att du kan be med oavsett vilken tid det är på dygnet. Det är när du tittar på detta. Ingen stund är så som denna. Kvällens sista tysta timma. Inga sorger längre bränna. Inga stämmor mera stimma. Tag då nu i dina händer denna dagen som förflutit. Visst jag vet i gott du vänder vad jag hållit eller brutit. Ont jag tänker, ont jag handlar, men du läker allt och renar. Mina dagar du förvandlar så från grus till ädla stenar.
Du får lyfta, du får bära. Jag kan bara allting lämna. Tag mig, led mig, var mig nära. Ske mig vad du sen må ämna. Amen. Tack för idag.